Ja, håller alla på med det. Ja. Det är mer och mer populärt. Ja, just det. Då hamnade det jättemånga. De seglar knappt med sina egna båtar. Var är du från? Limhamn. Ja. Ja, det har blivit jättestort där. Det är säkert 10-15 båtar varje kväll som utseglar. Ja, de är väl en klubb så du har kontakt med en del. Mm. Jag kan inte segla. Va? Jag kan inte segla. Det kan du. Men jag är... Det är samma sak. Så jag slipper bli sjösjuk. Ja.